souls. Well, under golden lust. Oh! Oh, bro! Hang it, man! Oh, what? Did we send out my control? Oh no, I'm dead. Oh, that is weird. I think you're kind of greenish, bro. No, my trash! Huh? Oh, what? Oh no, I click a fear knob. What am I doing? I cannot down with a mage. Dude, that's the one doggy, man. Damn, that doggy. Not easy, though. Yeah. No, what? What? No. Let's go! Let's go! Nej, jag trollar! Wait, what? Oh shit! Oh, flask! Oh my god... Alltså, jag kan inte hantera dessa spells. What? Oh, what? Du bara försvann! What? Vad fan är jag någonstans? Bro, om det är en boss nu... Nej, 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 min kontroll disconnect är bossfight. No! Keyboard! Jag vet inte vad man gör något, jag vet bara hur man rör sig. Hur rullar man? Space, nej, jag vet inte. Det är space. Bro, vad händer med min kontroll? Okej, mimiken får döda han. Oh, what? Vad är det för alla? What, den är helt ljuslös. Like, what? Vad är det där för spel? Oh, what a trash. Jag gjorde 20 där. What? Jag trodde att det skulle vara sån move att man kunde använda det. Ja. Det lät med liv. Oh! Alltså den var ju fucking sämst den jag gjorde. Bra med kontroll. Men jag vill hitta något nice som mimika. Denna squirrel eller? Jag tror inte det var kul. Give me the squirrel! Huh? Denna är typ ganska bra också.